I den här uppgiften så har tre personer alla löst samma ekvation men fått olika svar. Och frågan är då vilken lösning är rätt och vilka fel gör de andra. Och jag tänkte lösa både A och B samtidigt här. Och jag ändrar först pennan till röd här. Så ska vi se vad som händer hos Jasmin här. Det hon gör, det är att multiplicera in tvåan i parentesen. Och 2 multiplicerat med x, ja det är 2x. 2 multiplicerat med minus 5, det är 10. Och sen så vill man få 2x ensamma. Och där händer någonting. För det som hon gör här, det är att hon tar bort 10 på båda sidor och får 5. Men det ska vara plus 10 här. Och plus 10. Så här. Här blir det fel. Drar bort 10 på båda sidor istället för att addera eller lägga till. På båda sidor. Så. Så där blev det fel. I B har vi, eller sen har vi Jennifer som tar och multiplicerar 2 gånger x här, men som inte multiplicerar 2an med minus 5. Så här blir det fel. Multiplicerar inte in tvåan i parentesen på korrekt sätt. Endast med första termen. Så där blev det fel. Sedan då Julia, 2 multiplicerat med x, 2 multiplicerat med minus 5. Och sedan så tar hon och dividerar med 2 så då får hon 7,5. Eller egentligen så multiplicerar hon inte in 2an här. Utan det hon gör det är att hon dividerar med 2 här och dividerar med 2 här direkt. Så får man den och den tar ut varandra och får 7,5 här. Och kvar i parentesen blir då x minus 5, x minus 5. Och så sen är det plus 5 här, plus 5 här. Och då får man x lika med 12,5. Så den här är rätt. X är lika med 12,5.